Berätta för mig om Jesus. Säg hur han kom som ett barn. Att han lämnade himmelens härlighet och blev en människa som jag. Han vandrade på våra gator och helade och upprättade. Försoning, men han blev hatad och utstött för det. När han hängde på korset såg han med kärlek på oss. Och när döden hade besegrats bröt syndens boj loss. Han öppnade vägen till himmelen, att jag ska bo hos honom en dag. Så berätta för mig.